Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och idag står jag här med några tangentbord ifrån Ducky. Vi tänkte jämföra deras serie Ducky One med nya Ducky One 2. Båda är ju mekaniska tangentbord, programmerbara, tunna beslar och väldigt hög kvalitet. De använder MX-brytare av olika varianter och de finns i olika storlekar och med olika belysning. Så det vi framförallt tänker kolla på nu är att filma lite mer närbilder på själva materialen, prata lite om nyheterna. Och sen så har vi en liten bubblare. De har nämligen ett samarbete med en tillverkare som heter Varmilo. Just nu har vi bara en modell som är både från Varmilo och Ducky-samarbetet. Så vi tänkte ta den sist lite snabbt. Och så börjar vi med att jämföra Ducky One och Ducky 2. Innan vi hoppar in och jämför de här modellerna tänkte jag lite snabbt kika vad man får med i paketen. Till Ducky One så får man alltid med en lösdragbar kabel. Det är en micro-USB på denna. Och så får man, jag vet inte vad de heter, men jag kallar dem keycap-krokar som man då fiskar upp keycapsen med enkelt. Sedan så verkar det som att man får lite olika keycaps beroende på vad det är för modell. Så till den här fick vi en annan escape-knapp som är lite olika färger. Men det är olika på olika modeller. Till Ducky 2 däremot så ingår alltid en USB-C-kabel. Alla nya Ducky 2 har USB-C så du kan byta ganska fritt. Det finns ett ganska stort sortiment på USB-C-kablar i och med att de är universella och är väldigt moderna. Så det kommer nog inte vara några problem att hitta rätt längd, material och så vidare för just dig. Så väldigt trevligt att de har bytt till USB-C här. Även här får vi med den här lilla kroken. Och vi får även ett gäng keycaps. Vad vi förstått så kommer det 10 keycaps till varje modell och de är slumpmässigt utvalda. Så du kan få lite blandat vad det är både för typ av tangent och vad det är för färg. Och att få lite blandade keycaps är särskilt kul med Ducky One 2 för den har nämligen lite olika färgkombinationer redan från början. Här har vi till exempel en helsvarta, men där får man även med en röd entertangent. Sedan så har de flera olika färgkombinationer där de till exempel har tematiska färger. Som här då har vi grått på grått och så har vi blåa detaljer. Så det finns ju en rad olika varianter och vi kommer att länka till alla nedan på en samlingssida. Ja, här har vi alltså Ducky One och One 2. Som ni ser så är de ganska lika. De har väldigt tunna beslar runt hela, även här på fullstorleken. LED-lamporna hittar vi här inne och sen så har vi fullstort ISO. ISO är enklast att se, det är den nordiska varianten som har den här entertangenten. ANSI är den som har den lilla som går in här. Vid första anblick så är det ganska svårt att se skillnad. Det är nämligen ganska subtila men viktiga skillnader. Den största i mitt tycke det är att alla Ducky One 2 har vad som heter Double Shot PBT-plast. Nu är det lite dumt för även den här har Double Shot PBT men inte alla Ducky One har det utan de har Double Shot ABS vanligen. Snabbt förklarat så är PBT en dyrare, mer högkvalitativ plast än vad ABS är. Den stora fördelen med PBT är att den inte slits på samma sätt. Så om ni har haft tangentbord som blir väldigt blanka efter ett tag, efter ganska mycket användande, då är det att det är ABS-plast och då har själva ytskiktet nöts bort och så kommer man ner till blank plast. Med PBT så händer inte det utan du har samma fina ytskikt över mycket lång tid. Och double shot innebär att man har ett extra lager fyllning kan man säga. När man gör en sån här keycap så är det en form som man fyller med plast och så trycker man ut den så att den blir den här formen. Men för att få bättre stadga och framförallt för att få bättre slittålighet så kan man ha ett ytterligare lager. Så här ser ni då att det är två helt skilda plaster. Vi har en som är röd och vit och respektive svart och genomskinlig beroende på vilken typ av keycap vi har. Så i de här knapparna som är double shot, då är varje liten ikon här, den är utskuren och så är den fylld underifrån med plast och sen så tar man bort plasten ovanpå. Och jämfört med gravering så går det inte att slita bort den här. För om du nöter på tecknet här så kommer du bara komma ner till ännu mer av samma färg. Med andra ord så behålls tecknen väldigt klara och fina egentligen i oändlighet. Och anledningen att inte alla använder det här det är att det är mycket svårare att få till det här snyggt jämfört med lasergravering. Så det är framförallt på sådana här high-end tangentbord som man hittar den här tekniken. Den här tekniken används också för att kunna göra att man kan lysa igenom tecken med LED-lampor. Och för att demonstrera skillnaden mellan double shot som är gjord för att vara utan belysning och med belysning ser ni här att det blir väldigt diffus när man har ficklampan genom den här som är på den icke-belysta. Så kan vi slida över här och se på den som har belysning så är det i princip genomskinlig plast. Men samma för båda då, det är att det är två helt olika material för tecknet och för själva brytarlocket. Så här har vi helt solid plast och så har vi lite diffus plast.
Här har vi helt solid plast och i princip genomskinlig plast. GG! Så sammanfattningsvis så är det ett stort steg uppåt att köra Double Shot PBT på alla Ducky One 2-modeller. Det är högkvalitativt, det är väldigt tåligt och det blir en lite annan känsla när man har mer gods. Det blir ofta lite mer distinkta nedtryck och man känner lite mer tyngd i hela tangentbordet. De här tangentborden är ju väldigt stabilt byggda som de är och har god tyngd. Så att få det och sen dessutom ha väldigt distinkta tryck på dem gör att man får en kvalitetskänsla som man bara hittar egentligen i de här prisklasserna. Vänder vi på tangentborden för att kika på de andra nyheterna så ser vi att vi har några designskillnader mellan One och One 2. Vi har fortfarande gummilister här både på själva bottenplattan och på de här fötterna som man kan sätta upp. Fötterna har 3 olika, alltid en helt nedfällda, en lite kortare eller hela faderullan och även de här har då gummilister vilket är väldigt bra för att förhindra det från att glida. Så samma på de här 2. Annan sak som är samma är att vi har utskuret här för kabeldragning. Så man kan alltid låta kabeln löpa rakt bak eller ut från någon av sidorna. Som sagt så är det alltså USB-C på One 2 och micro-USB på One. På båda modellerna hittar vi även en dip switch som framförallt kanske mer var aktuellt förr när man vill ha sina inställningar direkt på tangentbordet. Så här har man alltså 4 olika switchar och beroende på kombination så får man olika konfigurationer uppe på tangenterna. Kanske inte något du kommer använda, men kul att det finns för dig som vill hålla det old school. Designmässigt så ser vi att vi har mjukare linjer här på One 2 än de lite kantigare på One. Och de här mjukare linjerna hittar vi egentligen över hela tangentbordet. Lite mer sluttande design på baksidan. Och det är egentligen en smaksak, jag tycker båda ser trevliga ut. Hoppar vi över till vår lite mindre Ducky One 2 så har vi här en modell med bakgrundsbelysning. Det går även att få den fullstora och den här går även att få utan bakgrundsbelysning. Bakgrundsbelysningen här är blå. Vill du ha RGB-varianten så har de ju sin modellserie Shine. Men på Ducky One 2 så är det bara enfärgat. Som vanligt med Ducky så är det ju ganska många gömda funktioner i tangentbordet. Så till exempel här då så kan vi ändra ljusstyrka. Eller så kan vi ändra mellan olika effekter. Sedan så är även de här keycapsen Double Shot PBT. Så i övrigt så är det samma typ av tangentbord, bara en TKL-variant, alltså att vi inte har namnpären här ute och det. Väldigt behändig storlek och schysst belysning i mitt tycke. Och framförallt känns det högkvalitativt och välbyggt tillsammans med riktigt sköna brytarlock. Sist men inte minst så har vi då bubblaren. Det här är Mio Pro Sakura som är ett samarbete mellan taiwanesiska Ducky och kinesiska Barmilo. Barmilo är kända för att göra väldigt kompakta, väldigt stryktåliga tangentbord som framförallt har väldigt gott nedslag. Tangenterna är i PBT, de är dock inte double shot, intressant nog, men de har ändå samma tjocklek ungefär som en double shot. Och tack vare att de här tangenterna är så pass tjocka så har man ett otroligt distinkt nedslag. Det är verkligen tyngd i det. Här har vi ju röda, vi har även testat med till exempel bruna och blåa, då får man den här skrivmaskinskänslan att det är väldigt tyngd bakom varje slag. Som ni ser här så är det alltså MX-brytare och vi har LED-belysning. Men på grund av att de här inte är double shot så lyser ju inte det igenom överhuvudtaget på dessa. Ute på de här knapparna så lyser det igenom tack vare att de har en lite mer genomskinlig plast. Men här i mitten så har vi den här lilaaktiga belysningen bara emellan varje tangent istället. Samma här, att det finns en gäng olika effekter att välja mellan. Så det är bara att hitta vad man själv tycker om. Eller så kan man ha bara en sån här till exempel att varje tangent lyses upp när man väl trycker på den. Det här är ju verkligen ett tangentbord som drar blickarna till sig. Dels är det ju rosa, det blinkar och så har det handmålad mellanslagstangent. Sedan så är det ju 60% storleken så vi har varken funktionsraden här uppe eller så har vi de extra knapparna som TKL har. Så det här är verkligen kompakt och på grund av att det är så kompakt så finns det ju ganska gott om snabbkommandon genom funktionsknappar och så vidare. Så det är lite att komma igång med om man säger så, men det är ett exceptionellt skönt tangentbord att använda. Så det här är ju framförallt ett entusiast-tangentbord och den har också kvaliteten att backa upp det. Det knakar inte ens när jag försöker göra sönder det. Det är lite väl tåligt tycker jag. De har någon slags kevlar eller något i, jag är lite osäker. Även baksidan kan vi ta en snabb kik på. Vi har gummi på 5 ställen samt gummi på benen som har 2 läge, nedfällt eller uppfällt. Sedan så använder även den här USB-C. Trevligt, även att vi har en rosa kabel, men den här går det som sagt då att byta till valfri.
Och så här låter den när man skriver med röda brytare. Och så här låter den när man skriver med blå brytare. Och så här låter den här med bruna brytare. Och så här låter knapparna utan brytare. En annan skillnad mellan Ducky-tangentborden och Varmilo-varianten det är att de har en lite annan försjunkning här samt att knapparna är lite mer kompakta ner i chassit. Som ni ser så går chassikanten ovanför kanten här, men på Ducky-varianterna så är det precis kant till kant. Så nu är det bara dags att välja vilket du vill ha. Om du vill ha det kompakta Varmilo-samarbetet. Om du vill ha Ducky One Rainbow som är ett av de Ducky One som har PBT med double shot. Eller om du tycker någon av förbättringarna med Ducky One 2, vilket är många subtila och väldigt effektiva förbättringar, särskilt med kvaliteten på keycapsen, så har du ju då massa olika Ducky One 2 att välja på. Sedan ute efter RGB så har du ju Shine-serien. Är du ute efter lite mer unika samlarutgåvor så kör de ju också Year of the-varianter. Och så varje år så kommer de släppa en variant som återspeglar vad det är för kinesiskt nyår. Men oavsett vad du väljer av de här modellerna så kommer du få ett riktigt högkvalitativt tangentbord. Det är det de satsar stenhårt på Ducky. Och det är väldigt intressant att se vart deras samarbete med Varmilo tar vägen. Jag är Johan på Inet. Förhoppningsvis så har du köpt ett nytt tangentbord nu. Vi ses nästa video. Hej då!